busstrafiken ska fungera och tågen och telefon. Det hör väl också till infrastruktur. Och att man när man ringer att man får svar och inte behöver vänta så himla länge. Det är väl en sak. Och sen, ja, att de här sjuktransporterna fungerar. Att det ska vara lätt att kunna få en sjuktransport om man behöver. Det som är viktigast för mig det är att vi får ihop de olika trafikslagen. Så att man kan byta trafikslag när man ska resa någonstans. Oavsett egentligen vart man ska resa. Men jag som bor på landsbygden, jag är ju väldigt stort behov av bilen. Men när jag vill åka tåg, då måste jag ju kunna parkera med min bil på ett enkelt och inte allt för dyrt sätt heller för att kunna ta tåget. Det är viktigt för mig. Det är också viktigt att man kan dela upp sin resa. Så jag får åka bil en bit och sen får jag åka tåg. Men jag ska ju kunna byta till en buss om jag ska åka någonstans. För tåget går oftast inte hela vägen fram. Att de olika trafikslagen går i varandra så att man får en fungerande linje åka. Det är det ena som är viktigt för mig. Det andra med infrastruktur, det är egentligen bredbandsinfrastrukturen som är oerhört viktig. Särskilt för mig som bor på landsbygden. Som inte har samma tillgång och lika enkelt att kunna få fiber som man har när man bor i en stad. Järnvägen. Det är snabba grejen. Om det håller sig på spår. Det är ohär livet. Det är jätteviktigt att vi jobbar med sjöfarten och sjöfartens möjligheter som vi har här i Mälaren. Och Västerås och Köping har ju Sveriges största insjöhamn tillsammans. Vi behöver få över materialtransporter så mycket vi kan på sjöfarten, för det är det mest miljövänliga vi har. Det andra är att vi behöver också ha en struktur i infrastrukturutvecklingen på järnväg. Att det är hållbart och att vi har ett underhåll som gör att vi har en fungerande tågtrafik. Det har varit alldeles för mycket krångel. Så vi behöver tagga upp underhållet och samtidigt ska vi klara av att ha även nyanskaffning, nyanläggning av ny järnväg där det behövs naturligtvis. Men underhållet är A och O. Sen tycker jag det vore bra om vi skulle lyckas med att ha motorvägstandard från Stockholm till Laxå. Och gärna ända till Göteborg. Men det finns en liten snutt mellan Västerås och Köping där det är vajer, räckesväg och där det händer massor med olyckor som innebär att tung trafik, farligt gods framförallt leds om när det blir stopp på E18 genom Köping, förbi skolor och förskolor. Det är inte optimalt. Vi behöver ha motorvägstandard mellan Stockholm och Göteborg, men framförallt Stockholm-Laxå. Och den lilla biten som finns här skulle göra underverk. Det viktiga är ju kommunikationen, att det ska vara enkelt. Och det ska vara lättförståeligt var man ska vända sig någonstans. Man ska liksom inte behöva, söka för mycket efter information och sådana saker, utan det ska liksom vara en enkel förklaring. Det kan vara svårt idag med det här med internet och så, att det blir väldigt invecklat, helst för kanske äldre som har svårt att ta sig an och lite förstå. Bara en telefonkommunikation kan ibland vara väldigt svår också på grund av att det finns så mycket val att välja på och sådana saker. Så det mesta som jag kan komma att tänka på, det är ju enkelheten, att det ska vara så enkelt för alla i alla åldrar. Framtidens infrastruktur är väldigt viktigt för oss som bor i Västmanland och hur vi transporterar oss både till arbete, studier och fritidsaktiviteter. Och där har vi en stor möjlighet hur vi samverkar i Mälardalen vad det gäller till exempel alla transportslag, vad det gäller väg, järnväg, båttrafik och flyg.
Och där måste vi ha bra kommunikationer till huvudstaden Stockholm och Arlanda. Och där är det väldigt viktigt att vi utvecklar klimatsmarta trafiklösningar. Och det handlar om hur vi utvecklar vår kollektivtrafik och att vi har ett tänk vad det gäller miljöfrågorna. Cykelvägar tycker jag. Det är inte helt utbyggt och det röjs inte på vintern. Jag cyklar väldigt mycket så cykel och järnväg är väldigt viktigt. Åker mycket bil eftersom man inte kan lita på järnvägen när vintern kommer. Men jag hade helst pendlat till Stockholm om jag hade kunnat lita på järnvägen.